Nudjaste og største flaggatrollare i Førjun, Skalaberg, byrjar nudjan tur i kvölden. Leien gongur etter, fyrst i norska skjekv, så i russiskan. Vi og 42 manns. Vi tver at fylgja kokkjennom heina Åsa av turenom og familjene heima. Konene Petro, 6 år gamla sonen Hera, og få et prat vi eldra sonen Jakob, som 20 år. Familjen Åsa bor i Klaksvik. Jeg halte at han var stått så igjen, ble en kokker da. Og han trøs vel av sjønnen nå, så jeg helt ikke at jeg skulle få gjøre noe røvlen til. Så vi prøver å gå se. Og han er lunsje bort. Det man sier for vi alle. Pappa sier da, han skilte så en egg. Og jag säger alltid att man sett familjen för mig allt. Det var nästan halva turen ett år. Det är Ola ringt där och hört. Särskilt att man är småbåt. Där man väljer att ha en sjöman så alltid att man tar mamman och sen tar vi. Mamma tar allt vi att han är borstur. Födelsedagar och jul och alla högtider och allt när det ska vara. Det är också en rävlig öjan som det är med män att lunchast. Sommer är rävliga väl äckna, jag vill säga. Vi också tar tankar lite på långsill. Och just nu man är sommer är nöjdgifter. Kanske sommer är nöjdförlovad. Ta ser man det går väl att om det att till först är det tuncher men det är också flöjder som är rävliga väl äcknar och har silt och den är kvar och vi tar inte annat utan att cykla. Och jag har alltid tar männen färra fackas nu som cyklar till Dörrtrus. Allt gånger så kött och sen han växer kött. Men det är nog så kärligt att lycka att han är borster, särskilt att han lyter. Det att han visste nek. Oj, ja. Alltså han är missnäck vid uppvuxen. Så ja, ja. Det är också virer, som man tar inte bara virer som man missar. Som inte kan göra så på pengon eller någon öron. Men nu så inte jag vill hemma nu Kerstin Inkra, jag vill hemma nu så jag har fått nästan allt. Jag ser han förandrast. Jag ser han finns det första tonna och jag ser han finns det första skrittet. Och jag ser han börjar snacka och allt det där. Det är virer som man ångkant kan ge upp i nöksom. Vanlige dævren heima etter at heini i færden eisne byrja vår. Eldste soneren Jakob gonger av fiskevinnerskolan i Vestmanna og typest heima i vikeskiften. Ta teifing og Jakob brøttes negv heima, særlig ta heine var borstor. Nu var Petra bæge mamma og pape i husen. Men han var ikke heima da Jakob var født. Han var en måned gammel da han sa han. Først før han var heima fødsdagen til Jakob, det var da han fylte 20. Og næst før var det da han fylte 14. Det är en moj. Akkurat ser man som där. Och spajpelse.
och makrel. Alltså det är släkt på tila silt, hvis man inte har gott folk hemma. Och det är kanske inte alltid kommer så näck fram. Kan du och det jag vill veta vill jag för fiska och veta vill råkmän och det men han sojan må alltid vara ordan. Det ska alltid stä. Han pleier att helga sonndagen. Da vi det här uppe. Det var säger någon. Så dammar han öliga väl och jag släpper ut och spela här uppe. Han kan lite lunch i ånden här cykla på. Och så är det också för Trilleborg så han vill släppa göra allt det som han ösnjer. Det är lika med han. Allt det här ständer upp att det är tjejligt att han är bort. Ofta blir ända vi läsa en bok och ofta. Kan vara en skallsöv eller så. Där man också en sån förska böcker. Och så blir jag såna att han har betalt och så. Det är ju stått där som det blir av er.